Jag kommer pranka både Yumi och Jeff nu, och det är genom att jag kommer att tejpa fast en bomb i deras händer. Det de inte vet om är att den här bomben kommer att sprängas om 30 sekunder, och de har alltså 30 sekunder på sig att försöka få bort bomben från deras händer. Vad tror du att det är för någonting du håller i? Jag har ingen aning. Vi får se. Ta av dig ögonbindeln nu så kommer du att se det. Vad ska du göra? Jag ska göra luftballongen. Skriv i kommentarsfältet, kommer Jeff klara av det här eller inte? Bomben kommer att sprängas om bara några sekunder. Ey, hur går det där borta Jeff? Går det bra? Wow! Kom igen med mig! Wow! Alltså du ska få hjälp så hårt! Ey, var inte så arg Jeff! Här, jag har en liten nackatör med mig. För Yumis tur, och Yumi, vad tror du att du har i handen just nu? Jag tror det är en kartong med kakor. Okej, okay, vi gör såhär. Ta av dig din ögonbindel nu. Så rackat bananer, får du se efter vad det är för någonting. Är det riktigt? Den är riktig. Den tickar ju. Tommy, ta bort den här. Ta bort den. Ta den här. Jävlar, den är sjukt in här. Du är galen ju. Vi ska få hjälp. Jag måste inte kolla. Titta på mig, jag är robot Tommy. Vad hittar du den där någonstans? Ja, den är jättekul. Kolla på den, det här är galen ju. Vi ändå klipp bort det här tejpen på handen. Klipp bort den här tejpen på handen. Den tickar ju mer och mer. Tommy, ta bort den! Åh nej, det kommer springa snart som helst. Vad ska jag göra? Åh, i vattnet! Wow. I vattnet! Wow! Det där kan man kalla migrän. Migrän? Varför just migrän? Jag fick fett ont i huvudet! Varför då? Vad tror du? Det var en bomb som sprängdes i huvudet på mig. Åh, en bomb! Ska du med mig? Du menar att den här bomb? Åh nej, inte igen! En gång i veckan så väljer jag ut en kommentar som ni har skrivit. Och veckans kommentar är från Trixie Maxi. Tack så mycket för din kommentar. Vi ska göra en utmaning där en av oss ska försöka fly till andra sidan Bloxburg. Målet för jagaren är att han ska försöka köra en katt som springer och köra över honom. Åh nej! 3, 2, 1, kör! Nu kör vi! Vi har alltså inte alls många sekunder på oss. Juno har fått jättebra försprång och det är mörkt just nu. Det är jättesvårt att veta var den är. Vänta, där borta är hon. Jag ska se henne. Hon försöker gömma sig bakom trädet, tror jag. Juno! Du har inte kommit långt alls, ja. Ser du inte mig? Det ser du inte mig? Det regnar nu. Snälla, låt bilen gå sönder. What? Vart är du på väg någonstans? Där är du! Du ska ta dig! Yes, nu fick jag det. Okej, då är det dags att testa nästa runda, då jag ska vara den som blir jagad. 1, 2, kör! Nej, okej, det är så sakta. Men nu ska vi försöka göra det på bästa sätt nu. Nej, hon kommer. Jag ser dig. Okej, vi springer upp hit. Okej, jag kan aldrig ta oss här. Du kan inte ta oss. Jag tänker komma upp. Wow! Ouch. Jag slog i huvudet. Nä, din lilla tönt, just det. Då kan vi kunna springa till andra sidan Bloxburg. Och en poäng till Team Tommy. Nu ska vi köra Karajömma i Livetopia med endast en färg. Yumi är rosa, jag är grön och Jeff är röd. Jag kommer börja jaga er om 30 sekunder. 1, 2, 3, göm er! Wow, okej, jag vänder lite bort och gömma. Vi har 30 sekunder på oss att gömma oss. What? Ska vi gömma oss här inne? Det verkar vara någon form av restaurang eller någonting. What? En restaurang med massa bilar. Wow, säg, tänk om jag kan ta bilen och gömma mig här i. Åh nej, jag kan inte göra det. Haha, jag hittade Jeff. Jeff, har du suttit här och ätit mat hela tiden? Ja, det har jag gjort. Det är jättegott. Haha, ditt lilla mat. Okej, nu ska vi se till att hitta Tom. Jag tror jag vet mig om det. Kolla, det ser ut som en lång buske här. Gör inte det. Om jag gör rätt nu och typ lägger mig ner. Vi ska se här. Boom! Det ser ut som att jag är en del av busken. Rackat bananen, var bra. Oh, ännu bättre. Jag kan lägga mig här nere. Här inne kan jag lägga mig. Men vänta, ödlans svans sticker upp. Okej, vi lägger oss här. Det här är nog det sista huset jag har att kolla i.
Vart är du? Han är ingenstans. Jag letar hela natten. Jag vet inte var han är någonstans. Okej, Mjolande, ge en tumme på den här videon ifall du vill att jag går fram och skrämmer Jimmy nu. Jag ska fråga Jeff om hjälp. Kanske lika bra. Men nej! Vad gömde du dig någonstans? Jag låg glömd här hela tiden, Jimmy. Kolla in det här. Jag ställer mig här och sen så trycker jag på fall down. Boom! Det var min lilla svans som sticker upp där. Rackars på alltså, det är jättebra, jag vet inte.